Välkommen till nytt avsnitt. Jag har varit och sålt en hel del och fått Hördjus till både Alchemy och Smithy framförallt. Och jag har även en hel del pengar nu. 6138 i guld. Vilket innebär att vi kan köpa ett hus nu, och det är ju bra, för då kan man ju liksom lägga grejer i lådor och sådär som man kan förvara grejer. Men först är vi inne till Mistville Keep och lämnat bort ett uppdrag för det här kontraktet när vi hade tagit förut som för den där Bounty Hunting uppdraget. Eller priser det jobbet snarare. Heard the reforming guard, vampire hunters or something, the old fort near Riften. Might consider joining up myself. Welcome to Mistvale Keep. I'm Jarl Layla's steward, I'm Uriel. The bandit leader at Befall is dead. I'm here for the bounty. Excellent. You've done us a great service. Here is your reward. You're welcome in Riften. As long as you continue to obey our laws. Ja, nu har han... Riften's under my... Han har fått hjälp av henne där, så... Nu har Ardos fått lite mer för pengar i alla fall och hjälpt Riften med att bli av med den där banditledaren. Nu ska han däremot vidare. Jag ska däremot vidare nu till Broken Limpan Camp, och det är Ardus har ätit att det ska finnas någon värdefull bok där i de lådorna. Skattkisterna där som jättarna vaktar. Som ska ge honom någon mäktig spell av något slag, så att han ska gå dit och undersöka platsen. Han har ju hört att han utgår ifrån att den där spelltummens kraft skulle vara väldigt användbar i längden. Så det är därför han ska gå dit och försöka utforska läget och hitta den här boken. Nu har vi återvänt till Dark Water Crossing. Och han har hört att han ska ligga norrut här uppe, så han ska upp hit. Oj, det var dimmet här. Men det var så att det kan finnas här. Det är någon ånja, men det verkar inte vara farligt i alla fall. Och där finns det en liten gruvstall, en sån här ådra. En mineralådra. Får vi se vad det kan vara för något. Det är järn.
Just det var Dark Water Crossing, det där man tydligen skulle ha blivit fångad till början, om man hade kört originala storyn. Då är det tydligen där man skulle ha blivit fångad för att, ja, sen skickas till Helgen för att avrättas där i början av spelet. Om vi hade följt originalstoryn, det vill säga. Ja, yes, så då ska jag fortsätta då. Du är... Oj, nu kommer de här. Kommer någon här varg. Såja. Ja, Argus han är ju ute för att försöka se om han kan hitta den där kistan som sägs finnas där. Oj. Hallå du. Det fälls. Juveler. Det ser nästan ut som att det var någon ritual eller något slags pojk här. Oj, han var så bra försiktig. Undrar om man kan komma förbi de där jättarna på något sätt. Nej, jag vet inte, det känns som en riktigt dålig idé. Nu försöker jag komma förbi dem. Möjligtvis. Hjälp! Jag tror att det finns någon kista här. Där har vi den! Okej, vi får helt enkelt runda jättarna då. Där har vi en liten väderkvarn. Vi kan ju gå ner dit sen då, där vi har tagit ett tur med jättarnas kista. Hjälp! Argus är lite modig som vågar närma sig de här farliga jättarna och ska tysta. Meridias bacon. Iron Warhammer. Där har vi den. Eller... Speltum Flames. A God of Fire that does 12 points per second. Target som fire takes extra damage. Det är ju jättebra. Okej, men nu tar vi allt så måste vi springa. För att jättarna kommer ju följa efter oss. Vi skäller deras grejer.
Nej, men Ridia Spaken, det vet jag inte vad det är. Jag vet vad det är, men Ardus vet inte vad det är. Det kommer att starta ett quest, så ja, det kan jag alltid köra. Det är random. Jag visste inte att den var den där, just där. Men det är som att man får det där questet när man har nått level 12. Men den är väldigt användbar. Spell Twin Flames, som sagt. Det gör att du kommer kunna göra 12 points of damage varje sekund. Det måste vi springa. Hjälp, spring. Listen, hear me and obey. A foul darkness has seeped into my temple. A darkness that you will destroy. Return my beacon to Mount Kilcreath. Okay. And I will make you the instrument of my cleansing light. Okej, då har vi förbådet att kolla då. Då ska vi se var det ligger någonstans då. Ja, det var långt bort. Det ligger här bort då. Statue to Meridia. Ja, det får vi göra efter Windheim tycker jag. För först så ska jag... Är du också besökt den där lilla lägret där nere med vätkanon. Eller vattenhjulet. Den här flame som jag har valt, den... det är möjligt att träffa fler fiender samtidigt. Så det är väldigt användbart. Och om jag har satt eld på en fiende och så använder ett vapen för att slå på fienden, då blir de extra skada. Så det blir som en bonusskada, basically. Ja, den här är ju väldigt effektiv. Den här flames är ju väldigt effektiv mot vampyrer, draugr och troll. Väldigt användbar. Och om man kombinerar den här flames med augmented flames, som man kan välja skills, då kommer skadan som man gör mot fiendens hälsa att ökas från dubbelt från 8 gånger så mycket till 12 gånger så mycket. Så det var väldigt bra att vi tog den. Eller att vi fick den snarare. Nu ska jag bara köpa den då. Ja, det var inget. Då ska vi ner till vattenhjulet, till den där bosättningen där med vattenhjulet. Ja, vi lyckades komma undan jättarna i alla fall. Lite draktunga. Mix water mill. I trust you're not planning any trouble. What can I do for you, friend? Here for work? Get an axe and bring me all the wood you can chop. I used to have 5 good men who worked the mill with me. Then this war started and they all ran off. Idiots with meat in their blood. Why then? All the way to do it. You need to leave now. There's plenty of good wood around here, but I just can't harvest it all by myself. Everyone able-bodied is fighting. You need to leave. Okay. You need to leave. Well, I'll start them up.
need to leave. Oh, that's cool. You need to leave. You need to leave. Ja, det ska. Här har vi den. The Marchman Chips Lesson. Förlåt. Vi fick ju plus en i Archery i alla fall. Nu ska jag lämna, kompis. Nu då. Jag trodde det var en öppen affär där man kunde handla eller få jobb eller någonting, men det kunde man inte. Of course, Jenny Mills. Who will make the arrows for our soldiers? They have no sense of irony. Yes? Mm. Kanske finns något annat att göra här. Vad har vi här inne då? Virtual Charles. Ja, det här var en ganska öde hus. Ett getur och valros. Nej, nu är det dags för mig att dra vidare. Oj, det lät som att det var något jubel på det. Ja. Här, då bestämmer sig för att gå vidare och så se en studie där längre bort som man tänkte besöka. Ah, hjälp! Ja, ah, något är ju bra. Sånt lär väl... Jaha, jag har glömt att sälja den där. Nej, jag har sålt fel vapen. Oj då. Ja, då får vi köpa ett nytt svärd då. Det är väl lite smärkligt. Då vill vi bara slappa till dem så här. Kolla. Så använder vi flames. Aj. Såja, så ska vi hila. Såja, då är vi snart för den där studien som jag, som Argus vill besöka. Ah, hjälp! Så ja. Då är det bra. Men jag fick ju i alla fall level i alla fall. Då är det utmärkt. Toppen. Dual casting, a destruction spell, overcharge the effective and even more powerful version, så att... Aha.
Du kanske är ute där på man strör lite ordentligt så. Jag har väl lite så, lax. I och med att det var en björn här så... Åh, jävlar. Han blev uppäten, stackaren. Ooh, light armor. Det är samma som förra. Ah, en karta. Kan vi sälja? Rubb som min understörts inte för att sälja. Den är bort. Så, ja, det kan inte vara roligt. Han bodde väl här helt fridfullt för att så kom en björn bara och döda honom. Om det inte var något annat. Det ska finnas en bok här som ska starta ett nytt uppdrag. Ja. Som heter, ska vi se om vi kan hitta den. Det är lite pengar i alla fall. Så. Nej, jag hittade inte den här boken. Jag vet inte, jag läste på Stern Wiki, men det verkar som att det inte finns här. Så. Nu ska vi se den här kartan vi fick, vad den kan leda till. Det är några toner vi ska hålla utkik efter längs med vattnet alltså. Ja, vi får väl se om jag kan se den här stora tornet någonstans. Det kommer nog ta ett tag, men vi kanske lyckas hitta den till slut. Ja, men det där tornet skulle jag vilja... Jag tror jag avvaktar med det här ska nu upp lite istället. För snart ska ju vara du, sen ska ju fortsätta sen till nästa ställe som man hade planerat att besöka. Oj. Tronvander Cave. Här är det död mammut. Nej. Här ligger han död. Han har fastnat i spelen och ätit starten. Du bestämmer sig för att avvakta med ruinerna gruppen. Så det får bli, han kommer att sitta här utanför och vänta några timmar tills du får förbereda sig innan han går in här för skattjakt. Se om han hittar något värdefullt där inne, för det lär krylla av spindlarna. Det är nog enorma spindelvävar och den här stackars mammuten som har fastnat här i spelden. Så det får bli nästa gång. Oh, that's...